Hej på er och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi återigen testa massa nytt smink. Och det är helt enkelt för att det kom. Jag har inte beställt någonting direkt, jag har inget gjort, utan helt plötsligt bara kom det massa PR-paket. Och det var så mycket roligt. Bland annat så, den här har jag köpt. Bland annat så har jag Fenty Beautys Splittans Sproysans nya ögonskuggspalett. Alltså den är så himla fin. Och så tänkte jag, åh, jag borde göra en video specifik på den. Ja. Och sen idag då kom Bare Minerals har släppt en ny foundation som heter Original Liquid Mineral Foundation. Och jag fick den i tre färger, jag tänkte, ja den vill jag ju testa. Och i det paketet så skickade de också med den nya concealern. Jag har fått hem en sån här tidigare, men den var för ljus. Och nu tror jag, eller den var för mörka, och nu tror jag att den här är för mörk igen. Men we'll make it work, den ska vi testa idag. Sen släppte Make the Make de här helt vansinnigt fina duo med krämrouge och highlighter. Oh. Och Benefit har släppt en ny brow pomade. Make the Make har också släppt glow ampuller som jag tänkte vi skulle ta en. Alltså ni hör ju, det är galenskap. Förutom det så köpte jag när jag var i Stockholm. Och jag hoppas att min Stockholmshaul är uppe, jag tror det, men jag hoppas det i alla fall. Jag köpte ju tre stycken saker från Dior och de tänkte jag också att vi skulle testa. Och sen har jag också ett liquid lipstick kit ifrån Huda Beauty som jag tänkte att vi skulle köra. Så jag tänker att vi helt enkelt hoppar in i dagens video. Alltså de här var så himla, jag tyckte de såg så fina ut. Det här är Make the Make då. Det är deras helt nya Vitamin C Glow Getter Ampuller. Och det här är alltså som en, tänk att det här är som en sheet mask i, de släppte fram en sheet mask också, men den ska jag inte testa idag. Tänk att det är sheet mask i glasburkar. Och man tar helt enkelt ut, det kommer en sån här cool, jag ska visa er, en sån här cool öppnare med dem så att man inte behöver göra sig illa. Så man sätter den så och sen håller ändå borta från ögonen. Och sen ramlar korken av, för de är ju gjorda utav glas. Sen återvinner vi ju jävligt gärna glaset givetvis. Jag häller ut i min hand ampullen. Den ser ut att ha lite skimmer i sig. Den ser också ganska tjock ut. Ja, ni ser ingenting. Man ska se om ni liksom kan se konsistensen. Nej, det kan ni inte. Men det här är liksom som en kur som man kan lägga. Och jag kommer lägga den här då så att den här får sjunka in under tiden. Oj, vilken lyster. Under tiden jag gör min ögonskugga. Så jag håller mig borta ifrån ögonområdet. Och inte för nära brynen. För att jag ska kunna sminka dem under tiden. Och det här är som sagt en kur. Som ska ge asmycket lyster och fukt. Så we'll see vad vi tycker om den. Och det som är kvar på händerna. Det låter jag vara kvar på händerna. Torkar inte av det eller så. Det är ju dyrbart. Men det här ska alltså vara, man ska få super mycket glow. Och det är, den här verkar vara designad för att ha under smink. Det står apply before your foundation, tinted moisturizer or other base product. Så ja, var försiktig när ni öppnar ampullen, för ni kan skära er om ni gör fel. Jag ska sätta tillbaka mitt hår. Jag har lockat idag, gud, äntligen så börjar det bli så pass kallt ut igen att jag slutar att svettas sönder. Det är ganska varmt här idag för solen har legat på även om det inte har varit svinvarmt. Men vi får se. Och innan jag går in med ögonskuggan så tänkte jag att vi skulle testa den här då. Det här är Benefits nyhet. Jag har fått de här hemskickade. De finns att köpa redan. Jag har fått dem i två färger. Det är Benefits Pow Made Brow Pomade. Och det är Warm Black Brown och Neutral Deep Brown. Och egentligen så tror jag att båda de här är lite för mörka för mig. Efter att jag färgade av med mitt svarta hår. Men jag tror att, ska vi jämföra dem mot varandra kanske, för jag tänker att jag inte behöver bryta båda kanske, alltså jag behöver inte kladda i båda. Okej, den där kan jag ju glömma i alla fall. De är rätt mörka båda två alltså. Det här är alltså 4.5 och det här är 5. Shit. Det är lite frågan, jag vill nästan ha det som är lite varmare. Men jag vet inte om jag vill ha warm black brown. Men jag köper den tror jag. Jag sparar alltså då Neutral Deep Brown. Det är säkert mer skillnad, men jag vill inte swatcha dem för att jag vill inte slösa på en i onödan. Så att nu slänger jag iväg korken, väldigt otippat för att vara mig eller? Ni chockade. Till den här då så säljer de, och jag har fått den med då, deras Dual Ended Angled Eyebrow Brush. Och det är alltså en snedskuren pensel som kommer i den här supersöta. Oh, den kommer i ett plast. Supergullig. Nu ska vi se. Ah, oh, so nice. Det kommer då både en spoolie som man kan borsta med, vilket alltid behövs, givetvis. Och så en väldigt, väldigt tunn snedskuren pensel. Jag ska hitta det där locket någonstans så ska vi testa den.
De har gjort någonting här på insidan. Ser ni det? Att det är som en kant här. Och jag tror att tanken är att man tar upp lite grann och jobbar mot den här. Jag tror att det är tanken för att jobba in i penseln. Jag är inte helt säker. Eventet för den här är inte för som en vecka. Och då har ni nog sett den här videon. Men då får vi säkert en instruktion hur de tycker. Det viktigaste tycker jag med en brow pomade, speciellt om man inte vill att det ska vara för hårt. Jag ska ta min lilla flare-spegel. Nej, den var jätteskitig. Vi tar Makeup Story istället då. De är precis likadana, de är bara olika färg. Så jag borstar upp mina bryn lite grann. Som ni vet så fyller inte jag i mina bryn jättemycket längre. Okej. Benefit visste vad de gjorde. Den här färgen var precis min hårfärg. Eller brynfärg. Men jag gillar att fylla i här under. Den här archen. Och jag gillar också att fylla i archen upp till. Och med archen, jag vet inte vad det heter på. Nu kommer jag nysa. Vad var det jag skulle säga innan nysen? Jo, min arch här precis har jag lite tyngre, eller lite tunnare bryn. Så jag lägger även här uppe för att fylla i själva brynformen. Jag har ju alltid gillat otroligt definierade bryn. Gud, kolla bara vad fort det gick. Och med det sagt så gillar jag det fortfarande. Den här typiska instabrowet vi hade ett tag, du vet, det är fortfarande typ min favoritform. Det är bara inte speciellt inne nu. Se till också då att det fyller i hela de här små hålen jag har då här ute. Och sen, jag kommer lägga i stort sett ingenting fram till i brynet. Om ni undrar så har jag jättelite Anastasias brow freeze i brynen sedan tidigare idag. Jag hade det på morgonen. För jag gjorde någonting annat. Jag kände det nu att det var lite struktur. Men alltså, kolla skillnaden på brynet. Okej. I can get used to this. Alltså jag, anledningen till varför jag alltid har gillat brow pomades, jag har det i mitt makeupartist kit när jag sminkar andra människor etc. Det är, nu går jag bara lite här uppe så att det inte är någon färg. Det är för att det är otroligt hållbart. Brow pomades är ju sådär att när det väl har torkat ner i brynet så är det, sitter det hela dagen. Jag gillade den här pomaden super mycket. Den får ett jättefint betyg. Jättekul, jag var lite så här shit. Ska vi tillbaka till brow pomaden? Men det ska vi nog tydligen. Som sagt, den största fördelen som ingen annan brynprodukt egentligen har när det kommer till färgade brynprodukter, alltså för att fylla i så, det är ju att de är inte vattenfasta. Eller alltså andra produkter är inte det. Det är brow pomades som är de vattenfasta. Nu vet inte jag, de här claimar att vara vattenfast. Men jag vet, jag har aldrig testat en pomade som inte är det. Så, ja. Idag är jag tillbaka på min absoluta favoritögonskuggsbas och det är ju P. Louise. Ni vet att jag har älskat den här, den ligger här bakom alla mina grejer. Den här favoriten, eller den nya favoriten från Revolution. But I do love P. Louise, det är ju min ultimata favorit sedan ganska många år. Och idag ska vi då testa då bomb på, jag vet inte om man säger posee, posee, bla bla, det är P-O-S-S-E. Men det är i alla fall egentligen en stor snap shadow och den är otroligt neutral men otroligt fin. Och den här är liksom gjord för att klicka i, alltså det är ett klicksystemet, om ni har sett mina andra, vänta, jag ska hämta dem. Om ni har sett dem här innan, det här är ju då Fenty's tidigare så jag tänker bara anta att det här är samma formula. De snappar ju på varandra så att de sitter ihop och jag bara tänker anta nu, vi tar två här, nu ska vi se vad det blir då, att man kan, ja precis. Jag kan helt enkelt ta med mig alltså den stora och två stycken små i samma, otroligt kompakt och smidigt. Jag gillar verkligen de här snapskuggorna, de heter ju inte så, de heter någonting annat, snap eller snap, vad heter de? Jo, snap shadows. Jag tycker jättemycket om dem och jag tycker om att de kör ett stort format. De här, den här formulan är inte, det är inte världens bästa. Jag gillar dem jättemycket, jag har 6 stycken av dem. Jag gillar dem jättemycket. De är allmänt omtyckta men de är inte widely älskade om ni förstår. Utan de är liksom, ja de är omtyckta men inte älskade om, if that makes sense. Med det sagt så tycker jag att de matta är superfina. De skimriga är något mesiga men jag tror också att det är lite det som gör grejen. Att det ska vara väldigt användbart och väldigt så här. It fits for every day liksom. Så det är precis vad vi ska göra idag. Rakt på ögonskuggsbasen så tänker jag ta den ljusaste här ute. Jag har ingen aning om vad du heter, jag kan ju ta reda på det om ni vill. Den heter Vanilla Cake ser det ut som. Den är inte superpigmenterad, jag får gräva ganska mycket. Det här är en Kaja F15 och den här lägger jag främst i mitt crease. Ja men titta, den syns ju faktiskt på mig. Jag tänkte, gud vad ska den här skuggan göra för någonting?
Men jag lägger den egentligen på hela området som ska ha ögonskugga. Den är otroligt basic. Men det kan ju också bli, på en mörkare hudton än mig så kan det bli fint att använda den som en highlight skugga liksom. Det kan inte riktigt jag göra. Den är liksom, den är typ som min hudton eller lite mörkare. Och med lite så menar jag extremely little. Men det är många som vill ha en typ av första transition shade. När jag sminkar mycket brud och sådär. När det är brud, det är fest etc. Då är sådana här skuggor otroligt ett måste liksom. Och därför så tror jag också att det här skulle bli en perfekt brudpalett. Jag tror, det här är en Sigma E25. Jag tror, eller ska jag kanske ha något fluffigare först? Det ska jag nog nu när jag tänker efter. För att jag tänkte göra, om ni har sett mig sminka mig någon gång så börjar jag oftast med mest intensiv färg till minst intensiv färg. Men jag tänkte jag skulle göra en klassisk typ-ish brudsminkning idag. Simpelt men ändå effektfullt helt enkelt. Jag tror att jag tar den här nu. Den heter Babe Buns. Babe Buns, så säger man väl säkert inte. Och en stor fluffig pensel. Det här är ifrån Smashbox. Och jag börjar sakta att mjuka upp mitt crease. Notera tycker jag någonting som är otroligt viktigt och en stor skillnad i hur jag jobbar. Att om jag jobbar på en sån här basis, alltså att jag går från ljusast till mörkast och bländar mörker och mörker hela tiden, då ser jag alltid till att ha en satt ögonskuggsbas. Det är när jag har den här blöta piloisen i botten från start, då vill jag gärna att den ska vara satt om jag går in och ska blända mjukare och, eller ja, mörkare och mörkare. Och jag kör Wind Wiper Motions som en tok, och det här ska vara min mörkaste färg tänker jag. Så jag bländar den tills jag känner mig nöjd och att det är mjukast, och då är det som sagt viktigast här uppe. Och de här är jättefina, jag ser det direkt. Det här är samma formula skulle jag säga som de andra Snapshadowsarna. Snapshadowsarna! Nej men de är mjuka och fina, bländar som en dröm. Inga som helst konstigheter med bländen, inga som helst konstigheter med fläckigheter. Inte ens på mina eksemområden som annars kan vara så här prone till att få lite fläckar. Sen tar vi Sigma E25 som jag pratade om tidigare. Den är liksom lite platt men ändå fluffig. Nu är frågan, ska jag gå så mörkt? Jag gör kanske det lite grann. Jag tar med den mörkaste då som heter Get This Bread. Och så tar jag bara lite liksom på edgen utav penseln. Och sen, oj, den hade mycket pigment. Jag trodde typ inte det, för de andra är bara lite pigmenterad. Jag sotar den lite inåt så här, men inte superlångt in. Och sen precis ute i mitt yttre V. Och som sagt, vissa, när vi pratar brudmakeuper, den här påminner mig extremt mycket om en brudmakeuppalett, därför som jag direkt drar de kopplingarna. Här är det ju väldigt svårt att avgöra vad som är mycket, vad som är lite. Det ni kan tänka på alltid är om ni tar någon typ av inspiration för det här eller vill liksom testa er, det är att ni väljer själva vilken som är den mörkaste färgen. Tekniskt sett så kan förra färgen vara den mörkaste färgen. Då bara flyttar ni runt det, förstår du? Att du tar en ljusare färg i hela creaset och sen tar du den där mörka här ute. Men jag vill nog ändå att det ska vara ganska mörkt. För att jag är ju inte vanligtvis superneutral liksom. Men den här mörkbruna då, som hette, vad hette den nu då? Den hette någonting roligt. Get This Bread. Tycker det är kul. Superfin skugga. Och jag vet inte om ni tänker på det. Och nu är jag absolut inte de mer försiktiga än jag brukar. Det är typ ingen fallout. Och jävlar. Vilken lyster jag har fått. Okej. Okay. När jag har placerat den här mörkbruna där jag vill ha den. Och som sagt hur mycket man vill dra in den och sådär. Det väljer man själv. Men det var länge sedan jag gjorde någonting lite mer neutralt. Så att jag tänker att jag inte drar ut den för långt. Då har jag nu på samma pensel som jag applicerade förra skuggan med då. Så går jag också in med förra skuggan. Jag tar alltså lite av den här. Och ser till att den mjukar upp allting hela vägen ut. För att det är ju den ljusaste skuggan vi kommer ha. Förutom basfärgen som jag la på locket. Så lite grann bara. Inte alls mycket. Och nyckeln hela tiden när man jobbar med den här typen av skugga, det är att det inte ska bli, det ska helt enkelt inte bli för mörkt. That was not the plan, förstår ni vad jag menar? Att jobbar man från ljusast till mörkast,
Det tycker jag är när man vill ha lite mjukare skuggor. Det är bara personlig preferens. Jag har känner makeupartister som gör åt det här hållet hela tiden, oavsett hur pigmenterat det är eller hur färgglatt det är. Jag tror att jag börjar med den här i alla fall, som är mer kopprig och brun. Den är så här någonstans i mitten och den heter då La Bronze. La Bronze, La Bronze. Och de här är som sagt, de är mjuka men ändå skimriga liksom. Det här hände ingenting. Nada. Det hände ingenting med den. Jag ska testa vad som händer med ett finger. Ingenting. Noll pigment. Vad gör jag fel? Jag testar en annan pensel. Det här är min favoriten här, jag vet inte ens vad det är för nummer, det är en Urban Decay-pensel. Men jag tror liksom inte att den har gjorts på 100 år. Den här brukar funka med exakt alla i hela världen. Ja. Men alltså det är inte mycket eller? Gör jag någonting som är fel? Det här blir liksom det fjantigaste skimret jag sett. Jag vet att vi pratar om att vi vill ha det, men ska vi ha skimmer så ska vi väl ha skimmer. Jag testar bara en gång, jag hoppar ner till den här nedre här och ser om den är likadan. Nej, den är mycket finare. Okej, okay, boo, dig var det något fel på. Den här som heter La Bronze, något fel. Det här är... Ja, du. Nu sa mitt Google hem i köket att hon inte förstår. Jag förstår inte heller, gumman. Det här är Fenty Glow, den är inget fel på. Det här är som de andra snapparna. Här är liksom mjukt skimmer, men det är ett skimmer. La Bronze hade inget. Men gud. Fenty, what did you do? Okej. Vad är det här? Kolla. Det kommer liksom upp lite grann. Jag hoppas att den här gudarna har blivit fläckig här, ser ni det? Var den en fläckig där hela tiden? Nej. Fanken. Fan också! Jag tänkte att det här kunde bli den perfekta liksom. Nej, den vill inte fästa på den här. Perfekta brudpaletten. Ja, med fingret applicerar den här finare. Den andra applicerade inte alls med fingret. Men alltså, det ser inte bra ut. Jag ska zooma in ner lite grann bara så att ni ser. För det första vill jag säga att här ser ni nu hur det har ramlat ner. Notera dock att det ser lite varmare ut när jag brukar säga det när jag gör foundation call så här. Ni ser mycket bättre nu, men färgerna blir helt off för att jag har inte vitbalanserat för den här rangen liksom. Här ser ni att det är fläckigt. Det är lite fläckigt på den andra sidan också. Nu när jag ser det i mitt crease så här. Och de här matt eller de här skimren, och det här är liksom med det här, det blir inte mer skimmer än så här. Och det behöver inte vara någonting fult, förstår ni vad jag menar? Eller det behöver liksom inte vara någonting dåligt, men det var väldigt mycket jobb för att få det att bli en så här. Kolla här hur skuggorna ser ut. Ska se om ni kan få någon fokus. Kolla här vad jag har behövt gräva i dem för att det ska bli så här. Helena, jag älskar Fenty. Det tror jag inte man har missat om man har varit på min kanal ens i 2 minuter. But this is no. No, no, no. Och säg inte att ni alltid vill se alla videor så nära. Jag kan inte filma så nära att jag som en enmansproduktion ska kunna få fokus i den. Alltså det skulle inte gå. Jag kan inte. Så jag är ledsen, jag kan inte filma närmare hela tiden än så här. Men jag måste testa någon mer utav skimmerna, för jag är lite, det här är mina 2 favorittyp. Jag har en till platt pensel som jag älskar. Det här är, de här görs inte längre, det är Body Shops gamla platta. Jag tar en av de här ljusa rosa. Förlåt, ni ska ju se något också. Och den här heter då Ballerina. Okej, okay, men förlåt, men fan godkände de här skuggorna då? Fan också, jag ska ut och dricka drinkar ikväll, så här kan inte jag gå ut. Okej, okay, de här, nej. Scratch everything I said. Den här paletten. We ain't talking about it ever again. Jo, det gör vi. Jag ska testa den lite mer. Jag ska testa den med en annan ögonskuggsbas. Jag ska också testa den på en
kladdiga ögonskuggsbas som jag alltid gör. Men alltså det här ska inte vara något konstigt. Jag gör ingenting som inte borde funka. Ingenting speciellt, ingenting konstigt. Jag har gjort så här 1000 gånger. Men alltså, det ser fruktansvärt ut. Nej okej, det gör det inte, men nu tycker jag att det ser fruktansvärt ut. För att skimrarna är liksom så jävla underpresterande som det bara går. Och som sagt, de här matta är fasen. Måste titta igen. De är fan fläckiga alltså. Never mind, vi låter det vara. Det var ju på tiden att det var en dålig ögonskuggspalett. För nu har vi haft tur på flera stycken här i rad. Men skål, sodastreamflaskan. Låt oss gå vidare. Och så låter vi Fenty Beautys senaste släpp ligga i glömskorna. Men idag har jag en till ögonprodukt. Och det är också ifrån Make The Makes nya släpp. Och vad jag minns så har de ingen eyeliner sen tidigare väl. För det här är Make The Makes nya Black Carbon Eyeliner. Och för er som inte vet vad Make The Make är, så är det Skin Citys egna sminkmärke, kan man väl säga. Och I'm very excited. Jag ska lägga en eyeliner. Och som ni kanske vet, vad har jag lagt på egen? Där. Som ni kanske vet så är lägga eyeliner lite av en nationalsport i mitt hem. Och med andra ord, jag kan väldigt snabbt avgöra om jag kommer tycka om en eyeliner eller inte. För att om jag inte kan göra den på 5 sekunder så finns det bättre eyeliners för mig. Så jag tänker inte prata, men ni kan titta och skratta eller beundra beroende på hur vi gör. Oj vad tunn. I love it. Okej. Okay. Så ser alltså outlinen ut. Och sen brukar jag bara stampa. Den är matt kan jag säga nu. Den har ingen vinylfinish. Se till att det är svart här hela vägen. Det är det. Vätskan håller också i sig. Alltså att den inte är för... Look at that. Perfect wing. I love it. Okej. Okay. Jag kan inte säga så direkt efter första. Jag ska göra det andra ögat också, men... Jag kunde göra en eyeliner så snabbt som jag vill. Och jag har inte skakat den ingenting, utan jag har bara hållit den så här under tiden jag väntar. Och nu kommer jag göra andra ögat. Ja. Som sagt, kan jag göra en eyeliner snabbt på den tiden som jag är van vid, med andra ord, swoop swoop fylla i, då är jag nöjd. Är det sen ett bra pris och den håller länge, och det kan inte jag testa. Det kanske jag kan återkomma på min Instagram story om några veckor. Då är jag nöjd. Det står att den ska hålla 9 månader. Vi får helt enkelt se vad vi säger om den här. Den får, första intrycksmässigt så får den fullt betyg. Very excited about this. För den är så pigmenterad, den är verkligen så svart och den är lite svart matt. Så good job. Jag sätter på mig ett par fransar och sen så fortsätter vi med the face. Ha, nu ska vi gå vidare då ifrån katastrofen som heter Fenty, och vi ska gå vidare till ansiktet. Jag vill bara prata om att jag har en helt sinnessjuk glow i min hud. Och jag hade tänkt smörja in ansiktet också, för att ampullerna är ju typ, tänk att det här är som ett serum. Det står att man kan ha det direkt liksom, vad ska man säga, under makeup. Men jag känner nu ändå att jag som är så pass torr, tar lite moisturizer också. Och jag vill inte göra det utanför camen, eftersom jag vill att ni skulle se lysten. För den här priming moisturizern ifrån Hiccup, som är helt fantastisk förresten, får inte tillräckligt mycket hype. Den har lite till lyster i sig. Men man fick skitfin lyster från den där Make The Make ampullerna. Kommer definitivt spara till lite typ så här. Jag vill vara lite extra fin. Mm. Eller spara och spara, de var inte så dyra. Men det är ju 7 stycken ampuller som där. Och 7 stycken doser. Ni kan inte spara dem. Nu vet inte jag exakt vad Make The Make säger. Men de börjar liksom, serumet börjar direkt och härskna när ni har öppnat en ampull. Så ni kan inte direkt liksom spara dem. Sen finns det säkert en del så här där man kan spara typ till kvällen om man gör det på morgonen. Men jag skulle inte ha gjort det. Och det är vitamin C också som blir otroligt dåligt otroligt fort. Så nu har jag bara återfuktat huden. Nu ska vi då testa den här foundation. Och det här är då Bare Minerals Original Liquid Mineral Foundation. Jag fick 3 färger. Medium beige, neutral ivory och fair. Och jag tror tyvärr att jag är på fair. Den här ser väldigt väldigt gul ut. Och den här är alldeles för mörk. Min vän Angelica kanske vill ha den. För att jag tror inte ens att jag är så mörk. Den är silad. När ni köper den här, jag fick som sagt den här i press, så snygg förpackning. Så får ni sen säkert i en kartong.
Men jag fick ju den då. Men min kompis Angelica kanske vill ha den. För att jag är... Åh, jag tror att den här färgen kan vara bra. Det är lite sådär småpumpar nu. Det där blir kanske lagom, jag vet inte. Åh, jag tror att den här färgen är riktigt bra. Spot on. We'll see. Jag fick också en pensel i mitt kit som jag antar då att de tycker att ska höra till. Det här är Smoothing Face och det är lite som en stippling brush. Jag har sett några redan... Oh! Jag har sett några, den här färgen är perfekt. Jag har redan sett några testare, bland annat Brow Felicia, min guru i livet. Livet, smink, väskor, mode, godis, mat. Ah, hon är guru på det mesta den där damen. Det vet ju ni att jag tycker. Men i alla fall, och hon tyckte att den här var... Jag såg bara på hennes story, jag har inte pratat med henne om det. Jag såg bara på story. Att hon tyckte att den var lätt och väldigt bekväm på sig. Så jag hoppas det. Jag kan säga, jag kan konfirma det första. Den är otroligt lätt. Kolla lystern. Okej att jag hade den här lyster moisturizern under. Men alltså kolla. Oj, oj, oj. Det har verkligen varit när jag delade den här på min story. Det var igår i inspelande stund. Så väldigt nyligen. Så var det liksom antingen I fucking love it. It's the best ever. Eller... Och herregud, kom inte nära mitt ansikte med den där produkten någonsin igen. Det var inget mitt emellan och jag kan säga rakt upp och ner här och nu. Att jag ser ut som en glowing goddess. Nu när jag har jobbat in den lite grann så går jag över min beautyblender. Jag har bara lite ögonskuggsbas på rumpan men jag vänder ändå sidan. Men den är helt ren. Kom ihåg att tvätta er svamp varje gång ni ska använda den, hörni. Men alltså den här färgen är, det här är den mest perfekta färgen jag någonsin har haft. Sinnes. Sinnes. Sjuk. Gud, vilken lyster. What? Okej, att jag verkligen hade mega preppat, men kolla. Lysten i min hud, okej. Jag är i alla fall team I fucking love it. Oh my god, jag vet inte vad jag ska säga. Ni ska få se den närmare när jag har tagit på concealern. De hör ändå ihop så det känns rimligt att köra en koll på båda. Men gud, jag måste typ filma mitt ansikte först innan vi fortsätter. Holy schmoly alltså vad den här ser ut. Nu är jag typ glad. Jag är ledsen att jag inte gör ett wear test idag för att jag gärna vill att visa er hur den här ser ut. Men jag kommer givetvis att uppdatera er på min Instagram etc. precis som vanligt. Så glöm inte bort att följa mig där. Men jag är också glad att, jag ska göra om mitt smink. För den här ögonskuggan ser bara värre och värre ut för varje sekund som går. Så låt oss skynda på lite. Concealern då, jag fick den i light och light medium. Light medium är också alldeles för mörk. Så att jag kanske skickar den där till Angelica oavsett. Men vi kör concealern. Åh, it is so dark, why? Bare minerals, why? Du var ju så duktig på foundationen. Jag kan inte ta mer för att färgen kommer att se helt galen ut på mig. Det var samma sak förra gången. Varför skickar ni... Oh, okej. Jag kan inte ha den här på egen hand. Jag måste blanda in någonting. Men vi kan se hur den ser ut. Jag ska fixa till färgen på den här. För det första så är den jättegul och det är ju bra. För de som har en gul underton. Men jag är ju ändå neutral. Så gult är inte alltid bra. Speciellt inte när det är en för mörk gul. Jag får en stroke. Förlåt om du har fått en stroke, det var inte meningen att skämta om det. Men den är jättefin. Superfin. But I can't be wearing that. I can't be seen wearing that. Vi gör så här, vi testar. Jag tar lite utav foundationen. Jag älskar att jag blir så här. Jag lägger det sista här då. Jag testar och lägger lite utav. Då måste jag haft slut på de ljusaste färgerna. Då kanske jag kan ha den. Bara för att ni ska få se då. It looks good, right? Jag skulle säga att den ser lite tyngre ut under ögonen än vad jag precis gjorde. Men jag la ju liksom dit en ganska stor klump foundation. Bara för att jag skulle få färgen som jag ville ha. Men alltså wow. Holy schmoly. Jag tycker att det är lite på min textur. Är den inte liksom 10 av 10? Men 9 av 10. Jag har foundations som är... Jag älskar som inte är så här fina på min textur. Och jag har som sagt mycket textur runt på överläppen och runt här. För att mina eksem som är torra runt munnen, de suger ut livet runt omkring. Och ni ser, nu när jag har lagt det här gula så ser jag ganska mycket gulare ut än vad jag egentligen är. Concealern verkligen, it did that. Men alltså fin, åh gud jag kan inte släppa den här ögonskuggan hörni. Kolla här.
Men eyeliner, it's on fleek though. Jag tror dock att foundation oxiderar lite grann. För att jag tycker att den syns lite mer vid hakan än initialt. Det ser ni kanske bättre än mig. Men jag tror att den exploderar lite grann. Det är inget problem bara man vet om det tycker jag. Jag har ju då puder, bronzer, highlighter ifrån Chanel. Men det här är typ det jag är mest taggad på hela den här videon. Det här är Make the Make. De här har de skickat till mig. Har släppt 4 stycken duo med highlighter och rouge. Och alla de här highlighterna ser lite för mörka ut för mig. Det är den här som kommer funka i så fall. Den här heter Crystal Balm. Men jag tror, ja, om ni har tittat på mina Make the Make-video tidigare, det är jättelätt att söka på min kanal. Det är bara att skriva i sökfunktionen Make the Make plus Margareta. Så har ni sett mig testa då de här Illuminating Balm-sidorna. Så vi ska fokusera på rouge-sidorna. Och här har de ju då 4 stycken. De har, jag kanske ska visa er dem. Jag kanske kan klippa in något här också, men vi har alltså 4 stycken olika sidor. Vi har den här som heter Flirt, som jag är mest sugen tror jag på att testa idag. Det är också den som kommer med den ljusaste highlighten. Sedan så har vi färgen Poppin, som jag tror skulle vara helt löjligt fin på typ min vän Samira eller så. Alltså jag tänkte på henne direkt när jag såg den här. För att den är, den här tror jag också mycket på. Den här heter Juicy. Den är liksom lite varmare, lite mer peachig. Så fin. Och sedan har vi Ruby, som också är lite, alltså den här på en mörkare hudton. Oh my lord. Så jag skit, men Poppin på en mörkare hudton. Oh my god. Men på my pale ass så tror jag att jag tar den första, som heter Flirt. Och jag tror, jag ska känna på konsistensen. De är ju väldigt så här balmiga. Förstår ni, mycket lyster, mycket så. Sprätter av den här på min svamp. Jag tror att jag bara dunkar i min beautyblender här i. Kolla. Ja. Åh nej, du är så fin. Kolla. Jag är helt övertygad om att du också går med fingrarna hur fint som helst. Alltså kolla lysten som de här barnen ger. Alltså jag visste detta. Jag visste 100% visste att det här skulle bli succé. Jag bara, när jag såg det här paketet, för det här paketet kom alltså för, det är 2 timmar sedan. För att jag blev så ivrig. Det var därför jag insåg att jag hade jättemycket saker som var jätteroligt. Så jag ville direkt smacka på det på mitt ansikte. Fan, jag kan inte släppa hur ful den här ögonskuggan är. Men kolla det här, kolla lyster i mitt ansikte, både av foundation och det här rouget. Holy moly. Jag tror att jag ska försöka, det kanske redan ligger uppe på Instagram när ni ser den här videon. Det är mycket stor chans att de här, jag ska swatcha alla på kinderna och alla bredvid så att ni får se allting. För jag kommer vilja ha kvar alla rougen och därav alla highlighters. Och jag tror att de mörkaste highlighterna, typ den här kanske är bland de mörkaste, tror jag att jag kan använda också på hela kinden, alltså. Om jag bara tittar på den här. Det tror jag. Ser ni att det blir som ett jättelystdrivande. Så att jag tror definitivt att det finns användningsområden för det också. Men alltså så fin. Färgen är minimal men ändå så himla vacker. Boo, I love you. Den får 10 av 10. Fan, Make the Make on fire. Och det är allt. Om ni har tittat mina gamla videor så vet ni att allt från Make the Make har inte varit on fire i mina ögon. Det finns jättemycket bra, men det finns också en del saker som jag bara, ursäkta. Det här är inte en av dem. I love them. I do. Till bronzer och highlighter så har jag ju då de Split & Spray nya från Dior. Men jag köpte också det här som vi ska titta på först. Det här är Dior Backstage Face & Body Powder No Powder. Och det här är alltså ett lystergivande setting powder. Som Angelica Nyquist, nu när vi var i Stockholm. Hon, Angelica Nyquist, sa this is really good. Och vi har inte samma smak när det kommer till puder och sånt. Men det här såg så fint att jag kan inte låta det vara. För det första, the fuck Dior. Det här är så jävla vackert. Och som sagt, vill ni ha ett fullt face Dior, då gör vi ett fullt face Dior. Det kommer inte, jag frågade om det i min haul och det är inte uteslutet bara för att jag gör den här videon. Men jag kan inte hålla mig längre. I just can't. Jag tar en fluffig pensel och sen ska vi testa det här nu då. Gud, nu är jag så, hör ni det eller? Jag blir så uppe i varv när det är saker jag är taggad på. För det första så börjar jag att blända under ögonen. Den har definitivt lagt sig, concealern, men jag kan inte svara på om det är på grund av foundationen som jag blandade in. Ta lite puder här. Oj, det var lyster på det. Hon skojade inte. Damen Angelica skojade inte, men det ser ut som att det sätter det bra. Det ska vi snart känna. Ja då.
stor skillnad. Men ändå jättefin lyster, oj oj oj. Det här kommer bli en succé det här då. Fan också, jag hatar när de dyra sakerna blir en succé. Det tycker jag inte är sån här, här kliar det sig mot pipsvängen. Nästan lite glittrigt, nej jag vet inte. Kanske nästan lite glittrigt. Jag ska också sätta här nu, som sagt så måste jag ju tyvärr sminka om mig då. För jag tänker inte gå med så här full ögonskugga innan jag ska ut, men jag kanske testar allt det här, alla de här grejerna en gång till för att se om jag kan ge den bättre. Eller det är klart att jag kommer testa dem igen, men idag menar jag, för att jag ska kunna svara så fort den här videon går upp om några dagar. Vi börjar väl med bronsen, och det här är alltså Forever Natural Bronze. Forever är alltså linen på Dior, så det är Dior Forever, deras natural bronze. Och jag valde den i färgen 02, och nu ska ni få se det vackraste, kolla. Alltså den här är så vansinnigt fin. Det är liksom en cushion, precis som vilken bronser som helst. Den där plasten slänger vi ut. Superfin bronser. Och så är den lite så här, jag vet inte om ni ser, den är liksom lite mjuk, lite squishy. Och den är verkligen så fin. Jag hoppas att den här är fin på ansiktet. Nu är det där jävla dilemmat att det är varmt här inne igen. Så jag får väl se, men jag tar en stor fluffig pensel som jag älskar. Det här är Hiccups. Det här är ju som sagt en ganska ljus bronser. De hade en, jag velade mellan 02 och 03. Men vi kom överens om, jag och Dior damen på NK, som för övrigt var så trevlig. Shout out to you, om du tittar på det här, det gör du inte, men om du skulle, det här skulle nå dig. Hon var skittrevlig och jättehjälpsam. Hon tyckte också att den här färgen skulle matcha mig bäst. Och jag håller med, dock skulle jag inte kunna ha den här om jag var mer solbränd, men alltså jag blir ju typ inte det. Jag har ju börjat testa mer brun utan solar och så, men då är jag så här, då kan jag använda någonting annat precis de perioderna. Oj vad fin. Det här är ju typ den perfekta bronzerfärgen för mig, det ser jag nu när jag lägger på den. Den är superfin och mjuk, men det, ser ju, det syns fortfarande att det blir som en solkysst grej. Skulpterar mitt ansikte jättefint. Formulan är ju så mjuk och följsam. Ganska pudrig formula. Och det är inte någonting dåligt nödvändigtvis, men det kan vara bra att veta. Tar inte heller bort supermycket, trots att den är matt, eller i alla fall, det står ju natural finish även på bronsen. Så det skulle kunna vara så att den har som en liten satin finish. Så är den absolut inte matt i alla fall. Och då menar jag liksom att den suger ut all liksom glädje ur huden. Superfin. Oh, I'm excited! Men det är typ den här jag är mest taggad över. Vem försöker jag lura? Det här är alltså då highlighten i samma serie. De här är alltså, när vi var på NK då, då var de här, hon hade hållit på att plocka upp dem liksom. Så nya snackar vi. Hon hade inte sålt en enda liksom. Så I'm excited. Så jag tar den nästan en ren i alla fall. Jag tror jag använder den en dag. Jag super av den lite på mjuksbyxorna. Det här är alltså Dior's Forever Couture Luminizer i Pink Glow. Och när jag swatchar den här, det här är Sigmas highlighter pensel för övrigt. När jag swatchade den här, kolla nu. Yes! Så jag kan ju säga det, älskar ni lyxigt smink, kolla skillnaden. Älskar ni lyxigt smink, alltså high end luxury, då är det den här som gäller. Kolla. Det fanns en som hette, jag tror att det var nummer 3 eller nummer 4. Som var typ mer champagnig. Och den tittade Angelica på, hon köpte inte, men alltså kolla. My god, where is this bunch? Jag ska bara mjuka till den, ni vet att jag älskar när jag liksom har lagt på det, att bara pressa in det i huden. Gud vad fin! Här snackar vi också ingen typ utav glitterkorn, utan det är helt glitterfritt. Det är bara skimmer. Nu vet inte om ni hör det, nu började några barn utanför leka med någonting som squeakar. Men shit, vad fin alltså. Jag har någonting till läpparna givetvis, och jag hade ingenting nytt till läpparna, men jag fick den här när jag åkte till Stockholm utav en av er. Tillsammans med lite andra grejer, och det här är liquid lipstick. Jag har redan använt balmet i den här, anledningen till att den ligger här i. Jag ska lägga på lite nu först medan jag pratar bara. Det här är alltså deras silky balm. Perfekt innan, genidrag att lägga i den här i ministorlek med liquid lipsticken, för vi blir allihopa torra av liquid lipstick ju. Det här är alltså Huda Beautys silk balm i blush. Jag har använt den på egen hand, den är jättefin. Och i det här wildkittet då, så finns det också 3 stycken av deras liquid lipstick. Och jag tror att jag tar den som är Feline heter den här, som är mest ljus. För att det här är ju väldigt slutande, en ganska nedtonad grej.
Sen brukar inte jag ta bort läppbalsamet, men jag brukar liksom trycka in det och ta bort lite grann med fingret liksom. Det här är alltså Feline. Jag vet inte om jag har testat ett liquid lipstick någonsin ifrån Huda Beauty. Har ni gjort det? Vad tyckte ni? Oj vad rinnigt och jävlar vad pigmenterat. Okej, jag vet inte när jag använde ett liquid lipstick sist, men det här var ju jävligt fint. Jag låter det torka helt, busa till mitt hår lite grann nu och sen ska vi prata om de här grejerna. Och där är jag färdig helt enkelt och alltså, det är tack gode gud att basen blev bra och att den är jättefin, för att jag hade fått psykbryt om hela videon hade fortsatt som den här katastrofen ifrån Fenty Beauty. Jag tror att jag gjorde det mesta av mina åsikter tydliga, och om jag inte gjorde det, you should not buy this one. Alltså gör det inte. De andra som jag har testat, som sagt, jag har 6 stycken av de här. Jag har alltså, för er som kanske vill veta, 3, 5, 4, 2, 1, 7. Så jag har 1, 2, 3, 4, 5. Och så inte nummer 6. Och sen har jag nummer 7. Så jag saknar en liksom. Och de är jättetrevliga. Det är inte min favoritformula, ingenting, men de är trevliga. Den här, I will never use again. Jo, det kommer, för jag vill testa bara och se om jag gjorde någonting fel. Jag vill testa med en annan bas, men alltså jag är så missnöjd. Eyelinen är typ det bästa på den här videon. Nej, nej, nej. Basen är typ det bästa på den här videon. Nej, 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 nej. De här är det bästa i den här videon. Jag vet inte. Dior-grejerna. Oj, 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 vad fint. Alltså jag är så himla nöjd. Det här liquid lipsticket var också jättefint. Det känns inte speciellt uttorkande heller. För att vara ett liquid lipstick. Jag kanske tar en av dem på mig ikväll när jag ska ut och dricka drinkar. Men nu måste jag wrappa upp det här om jag ska kunna fixa den här looken. För att kunna gå ut, i synd att basen är så jävla fin. Kanske borde jag bara, jag vet inte, lägga på lite glitter på ögonen. Så kanske jag kommer kunna gå ut så här. Men ja. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Om ni har några som helst frågor om någonting som jag har testat idag, så skriv dem här nere. Jag kommer absolut att svara. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!